skulle resa tung. Och det var järnvägen vart det jag såg. Jag åkte från Falköping. Och sen åkte jag till Skövde. Sen bytte jag där som bort. Och fick vänta hela timmen i jord. Sen så stack jag iväg. Sen kom jag fel till Mjölby. Och sen så fick jag åka till Arvesta. Och jag var fan vad långt hemifrån det var. Vad har jag gjort i helgen, era jävla skåningar? Va? Jo, vi gick ner till Nisse och köpte en boll. Och testade det och åkte ut några mejl. Sen åkte vi ut på motorvägen såklart. Och sen i väg med en jävla fall. Full gas, det kan rösta. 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 Jag som bara fick åka tåg. Ja, jo.